Oj, oj, oj. Alltså, jag måste seriöst byta knapp. Nej, men jag orkar inte. Okej, jag är tillbaks och vad jag tänkte göra det här avsnittet. Jo, inte så mycket speciellt kan man väl säga. Jag har tänkt göra en nethergate, eller vad heter det? En netherportal. Så vi kan bara skriva tunnel och sen kan vi... Jag orkar inte ha en sån här netherportal nära mig, så vi kör 20 blocks. Så du får, så den här lilla roboten får gräva 20 blocks framåt. Och ja, så vad behöver vi? Jag behöver obsidian som vi la en där. För jag failade. Men jag tror vi har obsidian här. Det kan bli kondensare. Med våran vackra kondenser. Så vi kan bara sätta en typ en ruby där. Oj, ruby där och obsidian där. Och vi har 16 obsidian. Enligt mig borde ha, egentligen borde det här ha typ mer EMC-värde så. Men det är inte jag som gjort det här. Och hur ska man heter det, göra det här? Och jag har inte det på minnet vad det heter. Där! Scaffold. Det ska man ha. Det är asbra. Ni kommer få se varför snart. Så vi, om vi har sticks. Behöver vi sticks. Ledsen om jag snuvar. Säger man så? Jag har ingen aning. Men jag är lite förkyld så. Men fyra, fyra, fyra. Sådär. Eller nu har jag tänkt det väl konstigt. Det var typ så kanske. Ingen aning. Nej då, sådär. Okej. Okay. Så nu har man 64 sådana. Räcker det? Kanske. Jag har ingen aning. Men vi kan göra några till faktiskt. Så det var sådär. Annars har jag jäkligt kort minne. Vilket jag har. Så där. Och sen kommer jag visa vad ni kan göra med det här. Vi kan kolla hur långt den har kommit på tunneln. Ja, den har kommit en bra bit. Så vi borde tända upp lite så inte det typ spanar monster eller någonting. Sådär. Och sen behöver vi obsidian. Och det har jag. Behöver en flint, en tinder. Ni kommer nog skriva, det är väl stil. Ja, det är väl det, men jag säger tinder. Deal with it. Men där. Sen får vi försöka hitta en flint där. Man kan lägga en sån här i macerator och det vet jag, men jag behövde bara lite snabbt. Där. Och där. Och där. Bra. Och sen går vi hit. Tada. Och. Sen kan vi göra en till sån här. Och så kan vi göra det lite snyggt genom att typ mina ut så här. Sådär. Sen, jag tror inte jag kan få det här snyggt, om jag ska vara ärlig. En, två, tre, fyra, fem. Det är fem blocks ju. Ja. Vilket gör att det blir lite svårt att få det snyggt. Men... om jag väl... Jag bryr inte mig direkt så mycket. Jag vill att den ska vara rakt fram, men det kan inte den vara. För... Och det är dumt att jag har gjort det här. För det är tre block så skulle jag bara gjort två. Okej, men vi gör en portal här. Och säg inte att jag glömde obsidian. Ja, det gjorde jag. Sen kan vi tömma lite saker. Vi behöver inte allt vi har på oss nu. Så om vi bara där. En sak jag vill testa sen. Och det här har jag ingen aning. Jag kanske borde testa det i singleplay först. Jag kan berätta mer om det sen. Det vill säga den här saken som samlar upp lava. Om man har en teleport pipe i Nether. Alltså i Nether. Funkar det då? Jag vill testa det. Vi kan ha med oss rubber boots. Hur gör man det nu igen? Rubber boots. Okej, det är... Okej, nej, det var inte dust. Det var... Wool, okej.
Jag tror inte ens jag har en enda ull. Vi kan gå upp och hämta. Vad gör rubber boots? Den minskar fall damage när du ramlar. Nej, det hade inte visst på mig. Vad har vi? Ett får. Här har vi någon iron på oss. Ja. Så då kan vi bara göra en liten share lite snabbt här. Så vi får lite mer än att bara döda dem. Och sen slipper vi leta efter nya när vi väl behöver det. Kan ta ull från dig. Ull från dig. Ull från dig. Okej, vi behövde bara en, men... spelar ingen roll. Undrar om man kan condensa rubber. Det skulle vara awesome. Awesome. Men jag tror de har... Jag gissar på att de har blockat det. Så att man inte kan göra det för... Skulle vara... OP då, men alltså... Hur ska man säga? Taskigt. Nej, men... Skulle vara för enkelt. Vi kan kolla faktiskt. Så om man typ sätter kobbel. Nej, det kan inte man göra. En sak man kan göra är faktiskt rubber tree saplings. Jag tror inte ens jag har en. Jo, det har jag. Bra. Så vi behöver lite mer rubber. Och det kan vi lätt skaffa. Genom att bara plantera lite trä. Och använda bone meal. Nu har vi 9 bone meal. Sen kan vi ta, vad heter det? En sån här av trä. Jag har inte mycket trä, så vi kan kondensa lite. Där, och vi sätter en sån. Vi sätter en sån då. Nej. Okej, nu har vi ganska mycket trä. Vi kan ta 2 stacks och bara lämna sådär. Men 2 stacks trä. Vi kan göra en sån här, vad heter det? Tree tap. Och ta det. Tumma inventoret lite. Och om ni har tittat på mina videos, håller jag aldrig koll på mitt inventory. Bra. Att ni förstår. Okej. Nu kan vi ta lite rubber. Bam. Och jag tänkte... jag tänker inte hugga ner de här. Jag tänker bara samla rubber. För det är mycket effektivare än att hugga hela trädet. Hjälp mig då. Men jag brukar vara för lat ibland och bara hugga ner allt jag ser. Så. Ganska dumt av mig, men... usch, det där ljudet, jag hatar det. Jag vet att det kan vara innanför liv, men jag orkar verkligen inte ta bort det för tillfället. Så. Vi tar bara de som är utanpå. Verkar inte vara på så många som var... Jo, där har de. Okej, 8, det blir... Ger de 3 eller 2? Om de ger 3, då blir det 24. Så, 8... Så, jo, bra. Jag tänker lite konstigt just nu bara. Men extractor. Nej. Sen kan vi ha ett par rubber boots, bra. Där. Och en ull. Hur fan var det då? Sorry. Okej, 3 visar det. Verkar det vara. Så, nu har vi 3 bara. Eller 6 stycken, verkar det vara. 1, 2, 3 och... Där. Rubber boots! Jag borde verkligen ha någon slags armor på mig, men... armor har jag skattat, säger vi. Okej, gjorde jag portalen? Nej, det gjorde jag inte. Det kommer jag ihåg till och med. Så... För vi glömde bara våran obsidian som jag la där. Vi kan göra en icke-snål portal, så det är 14 stycken. Så. Vad behöver jag mer? Inga, tror jag. Nästa avsnitt kan jag göra en mining laser och en jetpack om ni är intresserade av det. Annars ska jag väl skippa det, men jag har tänkt göra det i nästa avsnitt. För det är effektivt att flyga med. En sån där ring är ju också jäkligt bra. Men det kostar typ en stack diamant. Och vet du det...
vad jag vet funkar inte de så bra i Nether. Så vi ska ha en till. Så där. Nu gör vi en snål för man ser ju inte ändå. Om vi tänder dig och går in. Så där. Building crane. Simulating the world for a bit. Okej, jag får typ största spiklaggen varje gång jag går in i Nether. Fråga mig inte varför. Vi kan sätta en point här. Vi kan kalla dig portal. Nej, just det. Nej. Portal. Varje gång jag säger portal då tänker jag på spelet Portal. Jag gillar spelet verkligen mycket. Så därför. Okej. Det verkar lite konstigt. Redstone. Man ska inte röra Nether Ores. Eller jo, man kan om man vill. Men alltså, vad heter de där? De där som bor i Nether. Pigments. De är aggressiva mot dig. Okej, det verkar inte finnas någon utväg. Förutom kanske det här hållet. Vad heter det? Glowstone till och med så. Det är positivt. Så. 22, det är... Jag har ingen aning hur mycket... En glowstone är typ värt 1000 eller någonting. Något sånt. Så... jag borde ha haft med mig lite trä. Nej, det är dumt att inte tänka innan. Vi kan gå och kolla hur mycket en sån här är värd. Vi måste gå tillbaks och sen gör jag bara lite pix och sen kan vi gå och mina. Där. Åh, jäklar. Jag vet inte varför jag får spiklag lags när jag går till olika världar. Det brukar inte vara så, men det är kanske för att jag spelar in. Det måste vara nog varför. Därför. Vi har en ruby, så vi kan göra tre. Ja, vi kan bara göra en sån här pick. Sen borde vi mer scaffold. Men vi kan göra en till sån här pick faktiskt. Och massa trä. För trä är alltid bra att ha. Fråga mig inte varför. Nej, men det är bra att gå runt med. 41 tindast. Det är inte värt att gå runt med. Sådär. Men där och vi kan sätta in dig där så att inte vi tappar bort er. Och sen kan vi gå in i Nether. Vi kan faktiskt hugga den här vägen så det blir helt enkelt större. Men så nu måste vi bara hitta en liten utväg. Vi kan typ mina så här. Mina. Jag har ingen aning vart jag är. Alltså i Nether. Jag vill hitta så här ut där det finns så här gast och allting. Inte gast men alltså här exempel utanför allt. Så. Så att inte vi kuter runt i grottor bara. Visst, man kan hitta glowsen där. Men man hittar mera här. Of course. Så vi kan gå här. Där, rubber boots. Jag blev inte ens skadad. Jag skulle ha tagit med mig lite kobbel. Kobbel är säkrare än netherrack. För att det går inte sönder när det sprängs. Så om jag träffar på en ghast som skjuter mig. Och som gnäller. Då jag. Kör. Men man hör när de skjuter så. Jag kommer vara beredd. Förhoppningsvis. Annars är det stekmypod. Det är stekmypod. Run. Kom igen.
kom igen. Jag vill inte dö här, seriöst. Så. Och jag blir sur om jag får slut på Nedrack. Ja men trä. Kan de springa det? Men alltså, jag undrar hur Notch kom på de här ljuden. Tog han typ ett gråtande barn att spela in eller vad då? Var det här värt hela vägen hit? Ja. Man tjänar en del pengar på det här. Eller EMC. Och där. Det här är inte bra. Det här är absolut inte bra. Jag är ett geni. Åh nej. Vad fan. MyPod Genius number one. Sommarpod är jätteduktig, visste ni, om ni inte visste det. Jag hade så här, Minecraft Pro, säger vi. Jag har glömt bort att eld eller lava bränner plankor. Okej. Okay. Så vi kan helt enkelt gå upp här. Jag litar inte på plankorna där. Och sen kan inte jag stänga av ljudet på de här gasten, för då hör jag inte när de väl skjuter på mig. Så då kan jag bara dö. Så det är värt att höra dem faktiskt. Fast de gnäller typ sönder. Sådär. Nu kan man använda scaffold. Okej, vi minar bara på den här sidan, för vi har inte fixat det under. Sådär. Bra. Där kommer ramla. Jag orkar faktiskt inte slösa hur mycket pengar som helst på det. Och vad kan man göra med skaffel? Ja, du kan bara slå sönder sådär. Och allting ramlar ner där. Som det är typ en sand som du, en sand, lite typ sand som du bara sätter en torch under och allting går sönder. Så därför är det positivt. Nu har vi gjort den där bättre. Och nu behöver vi typ en till, eller en rad till här. Där börjar mitt trädbrinna. Sen får vi bara mina lite mer Nedrack. Vi skulle ha faktiskt kondensat kobbel. Jag var dum nog att inte göra bara. Så läsade det. Och sen kommer det ta lite tid för mig att komma tillbaks. Så. Nej. Sådär. Och där va? Bra, allting fixat. Hoppar upp på det här. Jättetrevligt. Så. Och vad är så speciellt med de här sakerna? Ja, det är också stegar. Så om ni behöver en stege, kan jag använda det här. Så man kan såhär klättra. Men man faller ner ganska snabbt, kan jag säga. Så den är mer bara för att klättra upp. Sådär. Det där kan vi skita i. Nu behöver vi bara mer för att ta oss tillbaka och tillbaks och mina det där. Eller det där borta. Som jag märkte sen. Men annars har vi ganska mycket. Vad heter det? Det här är typ 2 diamanter. 64.
Så vi har manat 2 diamanter. På typ... Jag vet inte hur länge jag faktiskt spelat in. Jag borde hålla koll på sånt enligt mig. Men jag är en typ en sån här som bara spelar in. Oj. Så om man tar typ 3 här. Där, och sen tar man bort dig. Och sen tar man... Sådär. Men jag måste typ ta och avsluta inspelningen snart. Ni får inte